lyxfrukost här. Jag har min goda müsli med, oj gud, goda müsli med banan som vanligt. Josefin, hon har grejer där. Hon har nudlar. Mm, jag lyxar till dig där. Välkomna! Idag ska vi bestiga berg och dalar, bäckar och åar, träd och gräshoppor. Vi är i utkanten av Dresden, vid ett ställe som heter Bastei. Nu är det så att vi ska vandra bort lite här och så kommer vi titta på en vacker, vacker, vacker bro. Och det är väl den hela sagan. Slut! Nu är vi här i denna vackra natur, molnen ligger nära oss. Och vi tar ni chansen. Let's go. Här har vi underverket. Bro som byggdes av vikingarna för 7 miljoner år sedan när de kom hit med sina fartyg. Då sa de: vi behöver en bro från den lilla sten till den andra stora stenen så vi kommer över till land. Hej, våra båtar funkar tyvärr inte. Så. Fun fact. På detta stället dog också Jesus. Jesus kom hit och han bara beundrade den vackra naturen. Och så gick han upp på den toppen här, jag ska visa er. Ser ni den toppen där med en liten pinne på toppen? Det betyder att Jesus stod där. Så här var det, han gick upp dit. Men Judas han flög efter honom på sina vingar. Så gjorde han. Och sen så när Jesus stod där och bara beundrade vin, så gjorde Judas så här. Sparkade av hans smalben. Så Jesus bara, och bara föll han raka vägen ner för hela berget. Vad hände med korset då? Vilket kors? Som han korsfästes på. Ja men det hände efter. Det är lång historia. Det orkar vi inte ta. Hej allihopa igen. Så här är det. När vikingarna kom hit då. Ser ni att det är en liten cirkel där. Där förankrade de sin båt. Men problemet var. Hur skulle de ta sig från den stenen till denna? Det gick inte. Så att efter de hade förankrat sin båt så tänkte de, ja, får vi fortsätta. Fortsätter de bort till den vackra lilla stenen där borta. Hur tog de sig dit? Med båten. De fick cirkulera runt det här stora stenen. Kan de inte åka från den båten, den stenen till denna stenen? De åkte typ, nej, det gick inte. Varför? För att den var för hal. Okej. Okay. Sorry. Så de började cirkulera här runt här. Åkte de till den stenen där och så tänkte de, här sätter vi fast vår båt. Men problemet var då, de kom ju inte över till den andra scenen. Så, de fick helt enkelt bygga sig en liten bro. Och det är det vi bevittnar idag. Följ mig på josefinsfacts.com. Swisha mig gärna lite pengar också. Ja, så Josefinen har berättat så kom ju vikingarna hit. Den här stenen var för blöt så de kunde inte ta sig från den här stenen till denna. Så istället så tog de sina båtar. Jag var på den här tiden var det nämligen så här högt vatten här. Så de kuppade fram på båten. Och så hittade de här stenarna och sa, här ska bron byggas. Så fick de åka hem igen. Göra en massa tegelstenar. För det gör man nämligen av svensk sand. Så då gjorde de här tegelstenarna, formade dem, lade dem i ugnen. Det var kvinnorna självklart som gjorde det här. För kvinnor är bra på att baka tegelstenar. Sen så tog de båtarna tillbaka, fyllda av tegelstenar. Och så började de bygga. Bygg, sa de. Och så byggde de den här bron. Och faktiskt var det så att den första vikingen som kom hit, han dog tragiskt medan de höll på att bygga den här bron. Han fick en skruvmejsel i huvudet. Sådana hade de på vikingatiden och de använde också skruvmejslar för att bygga tegelstenar. Han fick den i huvudet, det gick inte så bra. Han sa kaputt och dog. Och han är numera inmurad i mittenpelaren där på bron. Därför är den här vackra gröna skylten här borta för att minnas Tormund Brevhake som han hette. Som fick tyvärr sitt huvud skadat av vikingatidens skruvmejsel. Här kan vi då se detta berg där Jesus dog. Sitter hans plakat där det står: käre Jesus, det var inte meningen att bli din död. Men vem är sådär? Judas. Judas. Ja, och så är det ett kors och en liten bibel. Jag tror på detta. Jag tänker att för det här är inte en tegelsten och en skruvmejsel. Till minne av bronskaparen. Tormund heter han. Till minne av Tormund. Följ med mig. Den pjällaren där som sticker ut. Där inne
är Tormund. Han ligger eller står som en astronaut. Därför måste vi visa extra hänsyn här för att Tormunds ande vakar på vår bron. Och vi är svenskar. Ja, precis. Vi har lite förtur här. Han blir inte lika sur på oss som vi beter oss. Men andra, en enda nysning om man kommer känna Tormunds ilska. Det här är faktiskt riktiga facts som jag läste på Google nu. Helt riktiga facts att på 1800-talet var när de typ så här uppmärksammade det här stället. Och då byggde de en träbro här först. Men sen byggde de en stenbro istället. Som ser väldigt mycket äldre ut än 1800-talet. Men den är från 1800-talet. Och jag kan tänka att det var väldigt läskigt med en träbro här. Känns lite osäkt. Följ med mig. Nu har vi gått igenom berget. Vilket betyder att vi har klarat Tormunds utmaning. Vi har accepterats av Tormund. Här nere ligger... vad heter den? Heter Elbe, va? Heter den där? Floden? Elbe? Kan jag tror den heter. Vi går igenom Tyskland i alla fall. Oj, vad stelt att de har ryssat in sina namn här. Ja, det var väldigt stelt. Det är sand! Var? Där! Var? Där i sprickan! Och där, ha. Det är där... Ja! Det är där vikingarna slog sig an först. Mm. De hoppade av där, gjorde lite Caribbean food och grillade några fiskar. Så ser man, där nere, där bodde de. De första 3 veckorna av sitt liv. Där bodde Tormund, rest in peace. Detta är en sten, alla mina vänner. Och här står det, om du är här senare på kvällen så ska du inserta din entrumsfi här. Herregud, i stenen. Här litar de på oss. Vi har inte betalt något. Nej. Kommer vi skjutas? Men det står... Vad gör vi? Vi går och ser vad som händer. Det var här vikingarna testade sina första tegelstenar. Då kände de crap, de var dåliga. Fortsatte de? Nej, de funkar inte heller. Till slut kom de fram till en tegelsten de har använt på hela bron. På denna fina plats har de då samlat ihop alla saker de har hittat från både Jesus och vikingarnas tid. Gamla krukor och stenar och musselfossiler och... Där har ni bitar av Tormunds hatt. Mm. Och vet du vad? Det sägs att det var Tormunds ärkefiende Eketure som släppte skruvmejseln. Här är den skruvmejseln. En träskruvmejsel som blev Tormunds död. Nu ska ni få se vilken upptäckt vi gjorde. Här i berget står det inristad med gamla vikingarunor. T plus J. Vilka kan det vara? Jo du, det ska jag berätta. Det är Tormund och Jesus. De hade en kärleksromans. Men det gillades inte av Judas. Alltså, varför får jag alltid känslan att hoppa? Tvångstankar. Jag vill alltså hoppa ner där. Åh, vad läskigt.